bilar, bilar. Fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar. Jag kör rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och späng. Du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Titta på alla dessa bilar. De har kommit hit för att tävla. Det här är en loop. Bommen öppnas. Kör bilar. En ambulans, brandbil, taxi, polisbil och en cab. Wow! Detta är så roligt! Idag ska assistansbilarna bygga en till bana. Det här är en kranbil. Den åker till byggarbetsplatsen där delarna till den nya banan väntar. Där är du! Och här är delarna till den nya banan och pelarna banan ska byggas på. Och det här är en betongblandare. Vi behöver cement för att montera fast pelarna. Kranbilen lyfter försiktigt en del av banan och lägger den på plats. Vi behöver en sväng till. Så här. Helikoptern kommer med den största och mest intressanta delen av den nya banan. Det här är ett genomskinligt rör som bilarna kommer att åka igenom. Helikoptern sänker ner röret sakta och försiktigt. Färdigt! Polisbilen kommer att köra på den nya banan först. Accelerera! Upp på banan. Kör! Bilen kör för långsamt och sladdar in i röret. Vi bygger klart banan nu. Vi sätter den gröna tunneln här. Vi byter ut denna del med en blå platta för accelerering. Och sätter upp ett staket vid svängen så att bilarna inte kan åka ut när de kör snabbt. Okej, du kan köra. Ambulansen åker igenom tunneln. Den accelererar! Och kör rakt igenom glasröret. Perfekt!
Nu är det taxins tur. Accelerera! Taxin klarar det också. Cabben, det är din tur. Alla bilar gillar den nya banan. Tack så mycket, byggbilar. Kranbilen, betongblandaren och lastbilen åker tillbaka till garaget. Bilar, bilar, fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar, bilar, görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng, du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det här är en väg med en loop. Betongblandaren, bulldosen och gaffeltrucken åker tillbaka till garaget. Flockbilen, vill du också parkera? Skynda dig! Bilar, ni kan parkera. Titta, den orangea flockbilen är kvar utomhus. Garaget är för litet. Bilar, kom ut! Vi måste bygga ett nytt garage. Ett större. Vi bygger det här. Vägvälten lägger asfalt på platsen. Betongblandaren har hämtat cement. Den häller ner grunden. Kranbilen sätter upp stöd för rampen så att bilarna kan köra upp på garagets andra våning. Och här är rampen. Den stora lastbilen kommer med väggar och dörrar. Till och med helikoptern jobbar på byggarbetsplatsen. Den har med sig den främre väggen av garaget. Allting är färdigt. Nu har garaget två våningar och tillräckligt med plats för alla. Byggfordonen parkerar på den första våningen.
Och vilka parkerar på den andra våningen? Flakbilen och polisbilen. Bilarna är i garaget och det finns 3 lediga platser. Vilka tror du kommer att parkera där? Bilar, bilar, 4 hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar, görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och späng, vi bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Assistansbilarna förbereder banan inför det stora loppet. Lastaren lägger för säkerhets skull däck runt de farliga svängarna. Polisbilen har med sig koner för att blockera banan från vanliga bilar. Kranbilen sätter dit trafikljuset vid startlinjen. Och detta är deltagarna i loppet. Små racerbilar. Titta, några av dem kommer med en bilförare. Bilar, kör ner. Loppet börjar snart. Bilarna startar sina motorer. Röd. Gul. Grön. Kör! Det är ett lopp där framme. De är så snabba. Alla bilarna klarade att åka igenom loopen. En snabb sväng. Oj, den gula bilen hann inte svänga. Bärgningsbilen lämnar garaget. Bärgningsbilen hjälper racerbilen att välta tillbaka. Nu måste du boxera bilen till reparation. Loppet är över för den gula bilen. Racerbilarna börjar med sitt andra lopp. Den blå bilen med nummer 5 leder. Alla klarade loopen igen. Svängen också. Bilarna åker igenom tunneln. Det genomskinliga röret. I svängen kör den lilla bilen om den gröna. Vem kommer att komma först? Hurra! Loppet är över! På tredje plats kommer den orangea bilen med nummer 2. På andra plats kommer den röda bilen. Och på första plats kom den blå bilen. Grattis! Efter loppet tar kranbilen bort trafikljuset. Gatsoparen städar banan.
Bra jobbat, assistansbilar! Assistansbilar.